Hej allihopa, välkomna till en video. Vi ska göra Oreo challenge. Ja. Ja, först ska vi öppna. De här är stora på. Ska vi säga hur det går ut på? Hur det går ut på? Ja, man ska slicka upp de här krämiga grejerna i mitten. Det där vi. Man ska få tre var och så ska man... Den som gör det snabbast på den är min. Då vinner man lite Oreo. Då vinner man Så nu ska jag bara öppna alla paket och sånt. Det tutar! Det tutar! Oh my god! Ja, det är måndag idag. Det tutar! Men det är måndag idag. Oh my god! Det är måndag idag. Det där är men det tutar ändå! Det är krigsalarmet. Krigsalarm! Oh my god, men nu får vi öppna. Nej, det är bara test. Alltså, de testar måndagen. Den här får du ha. Ja. Jag vet, det har jag också tänkt på en gång. Bara, alltså, tänk om, och så tror Inga på det. Och sen bara... Nu ska det börja, Oreo. Säg till när vi ska börja. 1, 2, 3. Man får inte bisa väl? Nej. Jag får bara använda tungan. Det är omöjligt. Vad som har slickat upp allt. Räknat där. Räknat det. Räknat det här. Ja. Okay. Nu gör jag alltid klar med en. Räknas det här? Ja. Det är bra. Det var svårt. Alltså detta är svårare än vad jag trodde. Jag trodde att vi skulle bara... Oh my god. Videon är 2 minuter och 57 sekunder och 58. 9. Räknas där? Nej. Ja. Nu då? Ja. Oh my god, jag är 2. Jag kan vinna det här. Okej, räknas där. Ja. Räknas där. Och nu börjar det. Nu tittar det. Ja. Vet ni vad det är för något? Ja, krigsalarmet. Va? Vet du vad det är? Ja, det testar du. Klockan 3, den första måndagen i varje månad. Ja. Jag kladdar. Jag ska vinna det här. Vinna vadå? Och det är att slicka tävlingen. Jaha. På YouTube. Detta blir så kladdigt. Är det så här? Ja. Okej. Räknas det här? Ja. Johan. Då vann jag. Okay. Nu står det mellan mig och Malte. Ja. Då vinner ju de här alla Oreo-tomma locken.
Mycket sönder. Kolla, det här vann jag. Okej, jag ger upp, Jag har inte många, nu äter jag upp mina. Får jag äta upp dem? Ja. Okej. Okej, jag blev två. Åh, vad kan jag göra? Kommentera om du gillar Oreos! Kommentera! Så nu har jag vunnit alla de här Oreona och locken som vi använde. Så. Hej då! Lajka! Kommentera! Prenumerera! Och sist men inte minst, kom ihåg att göra...